Johan, senaste nytt i den digitala världen, så ska vi nu kasta oss rakt in i rörelsen, för det är dags för Markus val. Markus, god morgon. Var börjar vi? Ja, vi börjar nu med följande. Nu på TV4 Nyhetsmorgon, nu på morgonen kan vi alltså rapportera om djurens rättsgranskning om de olika partierna inför valet 2018. Mm. En spännande fråga som engagerar svenska folket. Och det är de här små djuren som engagerar. Och det som djurens rätt har granskat närmare, det är inte vad partierna lovar, vallöfterna, utan det är vad har faktiskt hänt under mandatperioden. Vad spännande. Mm. De gör sin egen granskning. Ja, det gör de. Det är spännande. Verkligen. Naturskyddsföreningen var ute här för någon vecka sedan. Ja. Och nu handlar det om djuren. Och gissa vad det här lilla djuret har med saken att göra. Minken. Ja, päls kanske. Precis. Det är pälsfarmerna. Sen har vi här förbud mot vilda djur på cirkus. Mm. Hemlösa katter, hur man ska hantera den saken. Och långa djurtransporter. Det är en fråga som alla partier har engagerat sig i under mandatperioden. Mm. Det gäller dock inte för den här lilla söta griskultingen. Och det som granskas här är utevistelsemöjligheten för grisar. Det är så i Sverige idag att grisar kan få leva hela sina liv på ett betonggolf. I Sverige, där vi ändå tycker att vi är ganska bra på djuret, väl? Ja, tyvärr är det på det sättet att de här vill ju ut och ha möjlighet i alla fall någon gång under året att beta och böka i naturen, ute var de nu vill göra det. Men den möjligheten finns inte. Och det är de här sakerna, bland annat även djurförsök med mera, som djurens rätt har granskat. Mm. Vad spännande. Ja, vad kommer vi fram till? Titt på hur det har gått för partierna. Och om vi börjar bakifrån, på sista plats, så kommer faktiskt en större del av alliansen. Men du, Centerpartiet jobbar ju, tänker man, med djurets frågor. Ja, det här är nog en överraskning för många, men Centerpartiet får ett väldigt lågt betyg av djurens rätt. Och här anar ju jag att det handlar ju om en balans mellan näringslivet, lantbrukarna kanske också, naturligtvis, och då djurhänsyn och djurskydd. Så här går det dåligt för de tre allianspartierna. Och dessutom så kommer då Liberalerna på nästa plats. De intar alla bottenplatser. Det är underkänt, får man nog säga, till alliansen. Mm. Sen på, då blir det på fjärde plats, kommer Sverigedemokraterna. Som något bättre? De lyckas bättre. De är upp till 5 på den här 10-gradiga skalan. Bland annat har de ju Richard Jomshof i partiledningen som är väldigt engagerad i djurskyddsfrågor. Men när det gäller topplaceringarna så är det alla de tre rödgröna partierna som tar brons, silver och guldet går till Vänsterpartiet som är outstanding när det gäller djurpolitiken i Sverige. Vad är din analys att det är ändå rätt stora skillnader, känns det som, när man ser det så här? Ja, framförallt så är det ju så att över 40% av svenska folket säger i en mätning hos Novus att det här är en viktig fråga. Det är en viktig fråga för väljarna när de ska välja parti. Så det här är ett område som alliansen får spotta upp sig på, helt klart. Och det här... Men det var många skrällar här, Markus. Ja. Alltså, dels lite förvånande att Centerpartiet får en sån bottennotering. Sen lite förvånande kanske att Sverigedemokraterna får bättre notering än samtliga allianspartier. Ja, det, Och sen också Miljöpartiet hade man ju nästan tänkt att säga, ja men då toppar väl de där då? Ja, och det tror jag handlar om att man får också titta på de enskilda ledamöterna. Ja. Jens Holm i Vänsterpartiet är väldigt duktig på djurpolitiken. Mm. Väldigt engagerad, och det spelar roll när man tittar på hur långt partierna når. Han är ju talesperson i de här frågorna. Mm. Och i SD har man också personer som är engagerade. Men det är en stor skillnad på de två stora partierna när det gäller kampen om statsministerposten, Moderaterna och Socialdemokraterna. Ja, mm. Det är en stor skillnad. Mm. Ja. Djurens rättsgranskning alltså. Mm. Är det dags för opinionsmätningen nu, eller? Precis. Och här har vi för dagen inga nya mätningar att rapportera om. Nej. Utan vi ser fortfarande skillnaden mellan maj och valet, och vi ser att det är ju superjämnt mellan blocken. Trots att Socialdemokraterna går jättedåligt så är det dött lopp, vilket ju måste innebära att även allianspartierna har det kämpigt. Ja. Mm. Och det ser vi ju här att det är Centern som ökar, alla andra backar. Jag tänkte istället idag när det gäller mätningar att vi tar en titt på vad är det som ligger bakom. Hur kan ett parti lyckas öka mätningarna? Mm. En sak är förstås sakpolitiken. De politiska förslagen. Egentligen borde det bara handla om det, kan man tycka. Mm. Men det är ju så mycket mer som spelar in också. Bland annat är ju debatterna. Mm. Det har varit en del tidigare, men det kommer ännu fler. Mm. Dessutom, sociala medier spelar en allt större roll. Många får ju det mesta av politiken på Facebook till exempel. Mm. Sen är det klart att partiledarna spelar roll. Mm. Hade det inte varit för Gudrun Schyman, då tror jag inte att Feministinitiativ hade haft lika stora chanser.
Men partiledarna här har ju två andra populära partiledare som spelar roll för sina partier. Mm. Och det är en av de saker som spelar in. Något annat som spelar in, det är alla dessa smockor. Veckans smocka, Magnus. Jajamensan. Och den här gången så handlar det om ett ämne som är hett den här veckan, nämligen vinst i välfärd. Det är ju debatt i riksdagen om den här frågan. Och Socialdemokraterna satsar nu hårt på just välfärdsfrågan. Hej, jag heter Andreas och jag jobbar i den kommunala hemtjänsten. Och det är jag tillsammans med många andra i äldreomsorgen som tar hand om dina mor- och farföräldrar, din mamma och din pappa och en dag kanske dig. Och det jobb vi gör är väldigt viktigt för våra äldres liv och hälsa. Och det möjliggörs tack vare att vi tillsammans bidrar med skattepengar. Nu vill Alliansen och Sverigedemokraterna stoppa en begränsning av vinster i välfärden. De vill ta dina skattepengar och ge dem till riskkapitalister istället för att våra äldre ska få en dräglig tillvaro. Men det vill inte jag. Stoppa vinstjakten. Ja, det här är ett område vi kommer att tala mer om i dagarna här framöver på Nyhetsmorgon, just när det gäller vinst i välfärd och den kampen som står mellan de olika blocken där. Mm. Ja. Ja, det är en spännande fråga. Ja. Är det dags för det där nu? Riksdagshuset? Ja. Här har vi en lite ledtråd till vad som är dagens... Handfängsel. Då hade jag ju sagt sakfråga. Att det är... Polisen, tänker man ju då. Ja, där, ja, det nej, men nu vet jag. Barnomsorg, vad tänker du nu? Och vad jobbar man med en sån? Jobb. Exakt, det är jobben. Det är jobben, det är alla slags jobb. Det är jobben det handlar om. Och här kan vi ta en titt på var... Först arbetslösheten. Den har ju fallit ordentligt under mandatperioden. Och det är väl därför den här frågan inte får så stort utrymme. Mm. Därför att Sverige går bra nu när man kollar på jobben och ekonomin. Mm. Sen när det gäller partiernas skillnader, inträdesjobb talar Liberalerna om. Alltså helt enkelt att man ska sänka trösklarna. Det ska bli lägre lön för de som har svårt att komma in och få jobb. Och det tycker egentligen hela Alliansen. Sen talar de också om småföretag och skattesänkningar. Mm. Medan de rödgröna är ganska samspelt. Det här är faktiskt ganska klara skillnader också. De talar mer om investeringar, bostäder, klimat och infrastruktur. Mm. Alltså i samhällssaker. Mm. Och om vi ska ta en titt avslutningsvis på kalendern, vad som händer den här veckan. Ja, det är nationaldag imorgon. Just det. Då ska det firas. Sen kommer här debatten om ensamkommande. Mm. Sen drar ju Järvaveckan igång här. Just och det. Ulf Kristersson håller sommartal. Politikerveckan i Järva, intressant. Du kommer ju också tillbaka kvart i tio, för då har vi precis fått SCBs nya partiundersökning. Ja, men exakt. Därför hade vi ju inte så mycket här, för det kommer en jätteviktig mätning precis framåt kvart i tio tiden. Ja, det blir ju superspännande.